Alltså det känns som när vi är i rummet att alla tycker samma sak. Och det tror jag också vi gör. Men det behöver ju återspeglas i handling också. Och jag upplever en enorm frustration. Det tar jag med mig att det inte händer så mycket. Och framförallt att det inte händer så mycket de senaste 10 åren. Och det kan man skylla många regeringar på. Och vi har också varit med i den i Miljöpartiet. Vi behöver återställa finansieringen och trygga den för det. Och att det inte bara för grundläggande behov utan det är för att man ska ha ett bra liv. Att det ska funka socialt i hela den biten. Vi ser det väldigt, väldigt tydligt. Och sen finns det en massa andra åtgärder som behövs. Men jag tänker framförallt att återställa att det är en rättighet och att man kan delta i ett samhälle är så otroligt viktigt. Det är jättefint att vi alla fått höra det här och nu behöver vi verkligen ta med oss det hem. Mina riksdagsledamöter jobbar redan för det här idag. Men stort tack, och jag älskar det här att de som får rösta är de som har funktionsnedsättning. Det var så starkt och det tar jag med mig mest, tror jag. Tack så jättemycket för att jag fick komma.